Han låg bara en halv meter ifrån mig. Då tittade jag upp för att se hur det var med honom. Och då tittade jag bara in i 2 tomma ögon. Jag förstod att det fanns en svensk FN-soldat som var död. Jag tänkte på hans föräldrar, att få sånt här... fel ställe, fel tidpunkt helt enkelt. Det är bara en slump. Det här kommer att handla om helt vanliga människor som upplevt dramatiska och svåra händelser som har förändrat deras liv. Det här är deras berättelser om att vara svensk i rikets tjänst. Vi ska nu förflytta oss till Libanon 1991 och ett litet plåtskjul. Den 13 september händer någonting där som slutar i en ofattbar tragedi. Det här är FNs högkvarter i Nakura i södra Libanon. Bara några kilometer härifrån går den starkt befästa gränsen mellan Israel och Libanon. Vi står mitt emellan som fredsbevarare och vi tar icke ställning för den ena eller andra parten. Efter en halvtimmes väntan i det här skjulet så utbröt det skottlossning mellan den beväpnade gruppen och israeliska soldater och Israels milis. I snart 12 000 dagar har Björn fått kämpa mot smärtan och minnena från vad som hände där i plåtskjulet mellan Israel och Libanon. Och det här är ju från när vi kommer ner på debriefingen. Det jag får göra då det är att jag får gå in i skjulet och förklara liksom händelseförloppet, så som jag minns det. Det här materialet har aldrig visats offentligt tidigare. Det visar hur Björn tillsammans med sin psykolog åker tillbaka till Libanon för att bearbeta det han upplevde under de där dramatiska timmarna. Vi var 4 på det här lilla området. Sen hade vi fransmännen på rad här. Den här händelsen är tämligen okänd. Kanske på grund av att det som händer är så outsägligt sorgligt. Bakgrunden är ett FN-uppdrag vars syfte var att skapa stabilitet mellan Libanon och Israel. Svenskarnas uppgift där nere var ju att vara en underhållsbataljon. Vi skulle ju då serva resten av kontingenten som var 6 000 man då, med 9 länder. Jag ingick i en transportpluton under förrådskompaniet. Och vi åkte ju både i AOT, alltså Area Operation i Libanon och hämtade varor, produkter och även körde ut mycket till byggmaterial, vad det kunde vara allt möjligt, till de andra länderna som tjänstgjorde där nere. Och man har skjutit framförallt runt FN-position 9, 36 och 9, 37. Men hur hamnade Björn i det lilla plåtskjulet mellan Libanon och Israel och mitt i den händelse som kom att förändra hans liv? Ja, vi skulle ut på en vanlig rutinresa då, till Israel och hämta allt ifrån bröd, mjölk och annat.
Och när vi kommer upp mot gränsen så finns det först en militärpolis checkpoint, alltså vägspärr, som vi måste passera. Och den var obemannad. Och då passerar man inte. Så vi stannade där. Och sen skramlade det till efter ett tag i radion och då sa de vänd hem. Det var allt de sa. Ingen förklaring, ingenting. Så vi sa okej, då åker vi tillbaks. Det här är alltså en sträcka på 3 kilometer mellan campen upp till gränsen. Det är ju en så kallad säker sträcka. Vi hade inga vapen, ingenting med oss. Och precis när vi börjar rulla tillbaka så dyker det upp 3 stycken beväpnade armed elements i uniformer vi aldrig har sett förut. Under vapenhot tvingas de 8 svenskarna och 5 fransmän från ett annat fordon in i det lilla plåtskjulet vid sidan av vägen. De förstår snart att de är tillfångatagna av en grupp palestinier och det är kort sammanfattat inte bra. Så vi sitter där inne så försökte vi på något sätt att få reda på vilken grupp det här var. Därför att det har stor betydelse för hur det här kan sluta så att säga. En av palestinier satt här på huvudet mot stolpen. Så. Och hade oss under uppsikt hela vägen. Vi satt alltså? Ja. Var satt du? Jag satt här. Här satt. Och jag minns att Kenneth då, den nya killen som följde med oss, han sa det att fy fan, det här tycker jag är otäckt, sa han. Ja, så det här tycker inte jag heller är roligt, men tar vi det bara lugnt så ska det nog gå bra. En av förövarna väljer nu att gå ut genom dörren och rundar huset. Det varken han, Björn eller de andra gisslan vet är att under tiden så har sydlibanesiska armén omringat skjulet. De har som uppgift att skydda den säkra buffertzonen vid gränsen. Norr om oss, söder om oss och öster om oss. Så de låg i 3 grupper, vilket vi inte visste då. När han då går runt det här skjulet, då ligger gruppen där och ser en palestinier som kommer beväpnad och de drar 2 skott i bröstet på honom direkt. Sen startar helvetet i princip. Och sen small det. Det var ju mer direkt. Det tog lite längre tid. Men han gick på nedfall. Och det gick rätt igen. Det måste ha varit här någonstans. Första känslan som jag fick när jag var träffad, det var ju att det bara brann i benet. Alltså det bara brann. Om du tänker dig att du slår på en stämgaffel så bara vibrerade benpiporna liksom. Sen inträdde ju sårchocken så du stod ju ut lite grann då. I början. Den här skottlossningen pågick i cirka 1 timmes tid och skjulet där svenskarna och fransmännen låg träffades då av ett flertal skott. När de sen har tömt sina magasin så har de gjort det samtidigt allihop, om någon outgrundlig anledning. Vilket ger oss möjlighet att göra vad man kallar för en rundropning. Vi alltså ropar våra namn och talar om vi är skadade eller okej. Jag var ju den som var träffad i första salvan av oss svenskar då. Alla var vi nog överens om att Kenneth här, han svarade de första gångerna. Sen svarade han inte. Då tittade jag upp för att se hur det var med honom. Och då tittade jag bara in i 2 tomma ögon. Då hade han fått en kula in i ryggen som gick ut i bröstet då. Så att han dog ju på plats direkt. Kenneth Fransson avlider på hans första dag i Libanon.
Björn blöder kraftigt ur benen. Hans tillstånd är kritiskt. Vi känner oss ju helt hjälplösa när vi ligger där nere. Helt hjälplösa. Vi kan inte göra någonting. Vi kan inte ens krypa ut därifrån. Den här skottlossningen pågår ungefär en timme. Och kulorna bara viner. Och sen så blir det lugnt, alla laddar om. Och sen bara matar de igen rätt in. Och blodet, jag känner hur blodet pulserar ut i min kropp. Och jag tappar nästan 2 liter blod. Och då kände jag ju liksom att livet, det rinner ur mig nu. Och någonstans på vägen där så förlikar jag med att jag kommer inte härifrån. Och det märkliga inträder då att allting blir bara lugnt. Ja, jag tar farväl av mina nära och kära helt enkelt i det läget. Mellan skottsalvorna tar sig franska sjukvårdare in i skjulet och ger Björn morfin. Och som genom ett mirakel så lyckas de få ut honom ur huset. Ja, det är den mest fantastiska känslan jag haft någon gång. Alltså. För då kände jag bara liksom att nu är det någon som hjälper mig här. Unifil, som FN-styrkorna heter, sände dit personal till området och vi försökte då ta oss fram, men vi fick inte tillträde förrän skottlossningen hade slutat. Och då släpptes våra ambulanser fram och vi kunde ta hand om den skadade personalen som då kördes till det svenska fältsjukhuset. Björn Egeblad var den som var svårast skadad uppe vid Roshanikra, som gränsstationen till Israel hette. Så att han kom först med ambulansen. Och då togs han in på operation direkt alltså. När det blir akut operation, då blir vi som bäst inom sjukvården. För då vet vi vad vi ska göra. Man blir fullkomligt lugn och agerar precis som man ska alltså. Redan 1980 så hade ett fältsjukhus satts upp på den svenska kampen. Ja, det här, Olof, det är splitter som ni har tagit ur kroppen på de här 3 nepaleserna. Ja, det är splitter som har opererats ut framförallt då ur armar och ben, eftersom skyddsvästarna täckte då bröst och buk på alla utom 2. 1991 har Eva Tunér det övergripande ansvaret och den 13 september börjar som vilken dag som helst. Minareten lät och det var väckningssignal och sen plötsligt så bara så vällde ambulansen in med de här skadade soldaterna. Och ja, det var en konstig känsla faktiskt. Alltså, när jag förstod att det fanns en svensk FN-soldat som var död. Att då ta det beslutet då, att sätta på kylrummet. För att han skulle inte då, vi skulle inte kunna ta hand om honom utan han skulle komma död. Och det kändes... Jag plockade faktiskt blommor och la hos honom alltså. Och jag tänkte på alla hans tankar och hur det kom sig att han hade valt att komma dit ner och så. Han var ju väldigt ung. Och sen hans föräldrar att få ett sånt här besked. Att han var på fel ställe, fel tidpunkt helt enkelt. Det är bara en slump att det var han som... Att han tyvärr avled. Just då pratade vi nog inte så mycket om Kenneth, för alla visste ju att vi hade förlorat honom. Sen är det så att när man är med om så här extrema händelser så är ju liksom gruppen eller bataljonen, det är ju din familj. För att hemma är det ingen som förstår någonting om vad man har gått igenom eller vad som hänt eller någonting.
Och därför så kände jag så starkt att jag ville inte hem. Jag ville vara kvar här, där jag hade liksom bra vård och jag hade mina kamrater och allting. Det tog flera år innan jag kunde gå någorlunda igen. Det var en jobbig period. Rätt var det kunde jag bara bryta upp och börja grina utan att jag förstod varför. Ja, jag minns ju det här debriefingen när vi gick igenom det och jag var ganska spänd såklart. Och det kom och gick liksom känslorna i en då. Hela tiden. Det var en jobbig tid inne där, men det kändes också skönt att ha gått igenom det så att säga. För mig hjälpte det väldigt mycket. För en bred allmänhet så är den här händelsen tämligen okänd. Men för de som var med, de glömmer aldrig den 13 september 1991. Det finns ju en samvaro alltså mellan just förrådskompaniet och sjukhuskompaniet. Att jag tror, eftersom det här hände, så märker jag ju det att vi känner mera för varandra än de övriga kompanierna som var nere samtidigt. Alltså. Jag pratar inte så mycket om det, men de som frågar mig om jag gjort, så märker jag att jag får väldigt mycket respekt. Att det är många som tycker att jag har gjort något bra. Men själv känner jag att det var otroligt utvecklande att gå utanför sin comfort zone och ge mig iväg på ett sånt här uppdrag. Alltså. Samtidigt så blir man ju aldrig riktigt lika. Man blir annorlunda när man kommer hem.